New Heritage är en traditionell och klassisk kollektion full av mönsterglädje. Den är inbjudande och trivsam och den har allt från klara färger till rustika och dämpade vackra kulörer. Det finns en inredningstrend som vi har följt med en tid nu som handlar om att man vågar ta in mer färg i interiören och det gör att vi väljer bort de vita väggarna allt mer till fördel då för de varma färgerna och för lite starkare kulörer. Vi tittar gärna tillbaka på hur våra far- och morföräldrar levde och hur våra föräldrar levde och plockar in saker i vår interiör som har en historia. Vi kanske hittar något på vinden eller på någon auktion. Och det här med att blanda traditionella föremål med vår moderna interiör gör interiören spännande. Allting måste inte vara så stereotypt utan stilar och färger matchas och samsas. Det är mixen av färg och mönster i interiören som skapar en tidlös och modern känsla. New Heritage-kollektionen handlar just om detta. Vi har blandat gamla och nya mönster och tagit inspiration från rikedomarna i svensk folklor, i konst, textil och tapethistorien. Vårt arkiv på Borås tapeter har ju flera tusentals mönster. Och det kommer sig av att vi har slått samman med andra varumärken och företag genom åren. Som till exempel Norrköpings, Göteborgs och Kåbergs tapetfabrik. Till kollektionen New Heritage har vi valt ut flera gamla mönster ur vårt fina arkiv. Och bland annat Zippor som jag har här bakom mig. Som är ett vackert mönster formgivet av Oscar Bergman på 1920-talet. Och det är en komposition av Zippor såklart. Men den är också väldigt behaglig och vacker på väggen. Ett annat mönster, Carnation Garden. Som är daterat 1949 men som är en riktig färgsprakande blomsterhav och i 50-talsanda. Ett ytterligare mönster vi har med är Elise, fått namnet av den klassiska äppelsorten. Men det är just ett mönster som är tätt mönstrat med frukter och bär som är formgivet på 20- eller 30-talet. Bland de mönster som är nya så har vi till exempel Rabatt här bakom mig som är formgiven av Cecilia Pettersson där hon inspirerat av sin farfars böljande rabatter och är ju väldigt inspirerad av 60- och 70-talet i sitt både form och färgspråk. Sedan har vi också ett mönster som heter Snödroppe som är formgivet av en kollega till mig som heter Jenny Hanegard och hon har inspirerats av jugendmönster och komponerat de här vackra snödroppebuketterna. Och just det här mönstret har väldigt spännande färgställningar tycker jag som blir väldigt moderna också. Det är väldigt mycket blommor och växtlighet i den här kollektionen och det beror på att just naturtrenden fortsätter att hålla i sig. Och vi tycker väldigt mycket om de gröna tonerna nu och växtlighet och blomsterslingor verkar väldigt lugnande på oss. En bra kontrast till livet vi lever i övrigt. Och det här med tidlöshet och trygghet och äkthet är väldigt viktigt för oss nu att ta in i interiören. Exempel på mönster då med bladverk är till exempel mönstret kastanj som är både modernt i uttrycket men har också influerats av klassiska vävda gobelänger i uttrycket. Ett annat väldigt blomstrande mönster är Blomsterhav som är formgiven av min kollega Nomi Spange. Där hon inspireras av sina föräldrars lummiga trädgårdar uppe i Dalarna och den är otroligt vacker. Det som är fantastiskt med att tapetsera är ju att det känns som att man verkligen klär väggen och det blir inrätt och nästan som skräddarsytt. Och det finns ju inga rätt och fel i när man ska välja utan det är ju väldigt personligt vad man väljer ut. Men vad man kan tänka på är till exempel om man vill ha en välkomnande och glad hall så ska man välja lite gladare och mer sprudlande mönster. Och där kan man till exempel i denna kollektionen välja blomsterhav, rabatt eller snödroppet. Och när det gäller till exempel matsal som man kanske vill inreda mer omfamnande och lugnt där man ska finnas utrymme för att umgås och se och höra varandra så kan man välja Under the Elder Tree, Love eller Vintergröna som bildar en fin fond till den interiören. Vad som kan vara bra att tänka på är att man verkligen tar hem ett tapetprov i det rummet man har tänkt att inreda och titta på hur det ter sig till möbler och inredning i ljuset under dygnets timmar, hur det påverkas och speciellt vad som är utanför fönstret till exempel påverkar också väldigt mycket hur färgerna framträder. Och också vad som kan vara bra att tänka på att en kulör ofta blir
lite mörkare eller lite starkare när den kommer upp på väggen. Den kommer upp i en större yta. Så det får man ta in i beräkningen helt enkelt. Om man däremot har öppna planlösningar så kan det vara klokt att harmoniera tapeter och färger mer för att skapa det här lugnet och helheten i interiören som man ju tycker om man vill öppna upp. Så medan om man har rum som är mer avskilda, som till exempel i äldre hus, så är man ju friare att tapetsera och inreda med olika färguttryck och mönsteruttryck. Och det är därför New Heritage innehåller så många olika mönsteruttryck. Och de flesta passar ju faktiskt inte att sätta tillsammans som tapeter. Men det finns också som faktiskt passar lite tillsammans, som till exempel Sippor och Bella och Rabatt och Pippi. Och vi hoppas att alla ska hitta något i den här kollektionen.